Tjenare! Det har det varit lugnt i jul. Jag hoppas ni har haft en kul jul och jag tackar alla som har skickat julhälsningar till mig. Det här året, 24 som börjar, kommer innebära stora förändringar för alla, alla som håller på med film. Det är så att de här stora mediamonopolen betalar fruktansvärt dåligt för att få proffs att gå in och jobba. De tror de kan allt. De hjälper fram vissa. De framhjälpta kallar jag dem, de som ska hjälpas fram. Och Det är att de tar inte de bästa. Och Det andra är att om man gör en miljardsuccé åt något av de här bolagen så får man fan inte mer när man hade jobbat på McDonald's. De själva tjänar alla de pengarna. Och Då använder de dem till sina favoritprojekt som är jättedyra och aldrig går ihop. Så... Branschen, det ser inte ljust ut för filmbranschen. Den har aldrig varit så monopolstyrd som nu. Och De fullständigt skiter ut program som folk inte vill se. Men allting går. Folk vill se film. Så När jag slår på alla dessa kanaler jag har så tittar jag. En och två filmer i månaden som jag tycker är bra. John Wayne sa en gång att de kommer aldrig, aldrig kommer ikapp. På det sa han på 60-talet. Hur mycket kanaler den finns i framtiden. För folk kommer specialisera sig och tycka om det här vill jag se. Så det behövs mycket mer program. Och man får fördela kostnaden så man inte plundrar alla filmmänniskor på massor med pengar. Och sen lägger det på några stora fåniga projekt som folk egentligen bara skiter i. Som folk struntar i. Så den där branschen som vi kallar nu streamingbranschen kommer ha jätteproblem. Och nu pratar om de om att kommersiell film. Ja, då ställer vi om och gör kommersiell film. Så lätt är det inte, det är det svåraste. Det är mycket lättare än en konstnärlig fin film med pianomusik. Och folk går och tittar i naturen och tänker och så. Det är inte fel att göra sån film. Men den görs ju till enorma kostnader tack vare de stora fackföreningar som var med. Jag var konsult och kontrollerade den kanadensiska filmproduktionen. Och Jag är inte emot fackföreningar men vi hade framme 250-300 högavlönade människor som skulle filma en ölburk åker över barlisken. Det kostar så fruktansvärt, och facket de viker aldrig ner sig. De vill vara. Finge de bestämma vill de ha tusen man, 700 personer för att filma en Coca-Cola-burk. Alla som var högavlönade. Det är deras sätt att få ut pengar ur filmbranschen genom att de organiserar sig som en jävla maffia. Och det är svårt att filma idag. Som filmkonsult, högst betaldes har jag åkt runt i en jävla massa länder de sista 20 åren och ser var kan man bygga upp en fungerande filmindustri. Och det är maffia överallt. Italien kostar sjukligt med pengar och det är kombinerat med facket och alltihop och det är svårt och det är dyrt. Och Man får betala enorma summor som liksom bara försvinner ur filmen. Samma i Spanien och England. Och då vill Folk tolka som att jag är så fruktansvärt emot fackföreningar. Det är jag inte alls. Det är guld värt att ha en bra, stark fackförening. som hjälper att göra filmen. Men det sker också så att eh, facket inte förstår någonting- då vill de ta bort scenerna. Stryk, det, stryk de sidorna stryk så det, Stryk det. stryk det. Då ska de ha en politisk kraft att tycka och tänka. för annars gör de inte filmen Då jävlas de. Saboterar filmen. Och Då blir det ju facket som gör film, det blir som liksom statligt kollektiv filmproduktion. Det är att Alla filmer ser tamme fan exakt likadana ut. Det är som att man skulle ha en konstnär som målar och så ska banken bestämma. Nej, dra inte så många streck ditåt och skugga inte så kraftigt där. Och så kommer det in då tillsatta producenter som tycker också, men de kan inte göra film. Så film måste ju vara ämnat för de som gör filmen, inte de som ska ha bankintäkt. Kan man ta bort producenterna? Ja, från början när filmen verkligen var bra. Då hade producenterna, producenterna alltså nästan ingen makt alls. Men nu har vi inte bara producenter som är okunniga. Nu har vi då bankmän som är okunniga. Och därefter har vi en kritikerkår. Vad ja, de tycker och tänker. Men det är ju monopol på den sidan också. För de kritiker som syns, de är ju framhjälp av ett mediamonopol. Så de tycker och tänker. Det är nog världens enklaste yrke att tycka och tänka om film. Och de gör sig så helvetes märkvärdiga. Om du tog alla världens bästa kritiker och låter dem göra en film så är det så in i helvete dåligt. De kommer på att de kan ingenting. De är inte ens de olika arbetsmetoderna. De kan inte bedöma. Så att bli kritiker tar egentligen bara en dag. Du måste skriva och vara lite journalist. Då är du det. Och då kan man kalla sig en tidning filmexpert. <laughs> Att läsa film, om du jobbar 40 timmars vecka, så har man räknat ut, och det är de gamla i filmbranschen om du jobbar bara 40 timmar fem dagar i veckan. 40 timmar i veckan blir det ju, åtta timmar om dagen. Då tar det 25 år att läsa i grunden i yrket. Nu finns det utbildningar som är 3-4 år. Ja, de kan inte så mycket. Däremot tv, om man jobbar på tv, det är jätteenkelt. Har en vidbild, vad är de? Halvbilder, de går in i rummet och närbilder de pratar pingpong fram och tillbaka. fram. Det är inte film, det är avfilma radioteater och se om den filmen kritiken säger var så bra. Och det beror på att manuset handlar om avancerat, men att sitta och se på det på bio är bättre. haft det kanske i radioform som en podd eller något film Så att göra film det är en unik kunskap och den håller helt enkelt på du ut. Och monopolerna gör att den verkligen dör ut fortare, för då ska de som inte kan göra film... Och De sitter på alla jävla bolag och har vård och tips. Och de gör sig till sådana experter. För Man får ju aldrig syna korten. Jag brukar säga att de har alltid haft fel om allting. Så Världens bästa filmer har ju haft alla kritiker emot sig. Tills de blir såna succéer så går det liksom inte att stoppa filmerna och massa folk gillar dem och det blir kultfilmer av det. Ja, då ändrar sig alla dessa kritiker. Ja, vi tyckte egentligen innerst inne att det var en bra film. Men om man tar världens bästa filmer så har alltid kritikerna hatat dem. Och vad är det som gör att film blir så bra? Jo, det beror på att en regissör, han som gör filmen, får bestämma över sitt eget verk. Och då, är det en obövlig, då har han också stora intäkter i filmen om det går bra. Och Det tål inte monopolet, att intäkterna försvinner till någon annan. Alla intäkter ska gå till monopolet. Så John Ford gjorde ju två filmer åt monopolet och sen en till sig själv. Och Kritikerna hatar de filmer han gjorde till sig själv som han själv bestämde över. Men de är hans bästa. Och De man gjorde det monopolet fick vara med och tänka. Okej, okay, han gjorde dem. Han fick betalt. Och de är inte så bra. Så jag tror bankmän och producenter och det här, de har inte den utbildningen som en regissör har. Och går vi då till recensenter, då kan man säga så här att en tidning, ett, ett mediamonopol, tar aldrig in en recensent som tycker annorlunda. Som säger sanningen att det är en skitfilm som är bara gjord med bankmän som sitter bakom eller producenter som tror de är jätteskickliga. Titta på det utbudet som finns idag på dessa kabelkanaler. hur fan kan man förstöra Star Wars? Hur fan kan man förstöra Disney? Hur fan kan man förstöra varenda film? Jo, de okunniga får gå före och tycka och tänka. Så 24 blir ett år. Jag vet inte om krafterna kan samlas så att man kan börja filma igen. Det har gjorts, ja, Vänstern gjorde ju Folkets Bio och allt det och Det har ju kostat miljarder att skapa tv-program egentligen. Väldigt lite filmer i det. Och vad skiljer ett tv-program från att vara en film. Ja, om man frågar dem på SF eller vad vi nu har för Stenbeck och de här bolagen där, så har de inte riktigt klar definition. Vad är det som gör att folk vill betala pengar och gå på bio och se en film kontra ett gratis tv-program? Och försöker man då göra film som sen också ska gå på tv så att det blir lite, ja, Skattebetalarna betalar film som visas stort sett jättebilligt på TV-kanalerna. Det blir skräpare. Så filmbranschen måste få tillbaka sin egen status. Och tänk på att från början fanns inga producenter. När filmen lyckades skapa det omöjliga, det vill säga att massor med människor ville gå och se film och det bara ut in pengar till de som gjorde film, då kommer bankerna in. Bankerna vill tjäna pengar. Och då går de in och börjar tycka och tänka, vi satsar pengar. Och då skapar man ett nytt yrke, producent. Så han styr bankens pengar. Och då säger han, nej, ska vi inte ha mer så? Kan vi inte ha mer den människan? Kan vi inte... Och det är kanske inte något som passar regissören alls. Till slut tog de sig in så att till slut var det producenterna som bestämde vilken film skulle göras, vilka regissörer som fick. Men de lyckades aldrig med det. De, de själva plockade fram kusiner och släktingar och de ska få regissörer. Det gjorde att den gamla filmbranschen, det vill säga filmregissörerna som själva gjorde sina egna filmer med egna maskiner, de kom på det att leva ut saker så kan vem som helst göra film. Så redan på 20-talet, 1920, börjar man resonera sig att lär vi inte ut hur man gör film kommer de aldrig lyckas. Så filmbranschen, den riktiga, den utvecklades väldigt fint. Men de som var bankstyrda, det vill säga att banken tar fram något barnbarn som ska få bli regissör, någon de gillar, något som de bestämmer, som de kan styra och ställa över. De filmerna blev aldrig bra. Det har gjort 60 000 såna skitfilmer som idag inte har något värde, för det finns inget liv i dem. Film handlar inte om höger och vänster, utan handlar om att skildra kultur. Och kultur. Man frågar idag dag politiker och sånt, vad är kultur Vad är. svensk kultur? De har ingen aning. Man kan fråga de stora filmbolagen vad är kultur Och då vill de ställa motfrågan direkt. Ja, vad anser du var kultur? För vad De kan ju fan inte vara med och diskutera kultur. Det är väldigt ovanligt att man hittar någon människa som kan kultur. Universiteten har skitit ut lite låtsasprofeter där som säger att jag är kulturexpert. Vad är svensk kultur? Ja, det är kräftskiva midsommar. Nej, det är traditioner. Det finns en del kvar i midsommardansen som är gammal kultur. Och då sa man, ja men det uppfanns i Tyskland så och så. Nej, vi har alltid dansat kring granen eller offerlundan eller sånt. Och dansen har bra inlägg och hemska inlägg. Men det fattar ingen idag. Och ingen kan berätta om det. Som jag berättar om det så vill jag inte nämna det, för det är det som är grunden i film. Det är kulturen som gör att vi tycker om något. Och det är så jävla känsligt att prata om kultur. Fruktansvärt. Och alla jävla journalister säger, vad anser du vad kultur då? Varför de kan inte delta i debatten, de vet inte ett jävla skit. Så det är en av filmregissörernas stora hemligheter. Vi pratar bara kultur. De riktiga regissörerna. Bara hur får vi publiken med oss. Men idag pratar de inte om kultur. Så Om du tar serier som Netflix eller SF har gjort... Och sånt där, det finns inte kultur. De försöker härma nåt som de tror är kultur. Och Därför kommer inte folk på bio längre. Det är inte värt att betala för att se tv-program. Man betalar inte sådana enorma pengar. Förut hade ju Disney någon succé varje år där hela familjen kunde gå och titta. Och då hade Disney faktiskt kultur i sina tecknade, roliga filmer. Men recensenterna förstod det sällan. De bara såg att det är så mycket folk. Så nu har man tagit sig in i Disney, skadat företaget och försöker göra om Disney till något fullständigt jävla skit som inte har med kultur att göra. De har fått in politik i Disney. Och folk lämnar det, de inte ser det. Så även om de köpte upp Stora succéer som George Lucas. Hans filmer har en bottenkultur. De första Star Wars, de är bra fortfarande. Jag håller att titta på. Men de senaste går inte att titta på. Det är bankmän som bestämmer. Vi säger in den regissören och de ska bara stjäla namnet och göra stor av det. Så kan man inte kultur ska man fan inte göra filmer anser jag. Och normalt för då så konkurrerar de bort sig själva. De gör en jättedyr film som ingen vill se. De borde de försvinna i branschen. När de får chansen gång på gång på gång för att de säger nu vet vi hur vi gör. Får jag bara massor med pengar? Alla kan göra film om de får 500 miljoner dollar. Du bara hyr in proffs. Problemet är att nu börjar proffsen försvinna. Nu är bara fackföreningar kvar som gör ett okej okay jobb så Ska man göra en biljakt, säger de att ja vi gör så bilen välter till höger och den vänt, till vänster snurrar den runt. så köper in färdiga Det sker inget nytt i det. Det är väldigt lite nytt som kommer i filmbranschen. Det enda nya är digital effekt, att man i data kan göra massa skit. förbättrade filmerna? Nej, det kan ju inte bara bygga på det. och Då försöker de skriva handlingar. Men saknar de kultur så har de inget värde. Det finns massor med kulturer på jordklotet och alla dessa kulturer är väldigt värdefulla för att nå publik. Sen finns det vissa gamla kulturer som gör att de är så gamla som de är före religionernas tid. Och det är det som gör att folk vill se en film. Det är det som gör att det finns litteratur som är mer värdefull än annan litteratur. Och det är ju har inget med politik att göra. Så 24 blir ett spännande år. Målet med de få independent-producenter som finns kvar då får friheten att göra film det är inte en jävla producent eller bank lägger sig i var kameran ska stå. Facket får inte bestämma. Ställ kameran här, det blir lättare för 250 man. Det är så lätt om vi bara filmar två huvuden som pratar. Det är inte så man gör film. Så jag tror ju inte på att jobba. Jag är liksom arbetslös kan jag jobba för ett monopol som förstör filmindustrin. Jag älskar film, jag älskar bra film. Folk tror jag bara gillar skräpfilm och sådär. Jag var tvungen att göra skräpfilm för att försörja filmbolag. Och många gånger när jag lät nya regissörer komma så fick jag... Ja, de behöver tid att träna in sig. och sätter dem i jobb. För att kunna sälja skiten så har jag satt mitt eget namn på dem. Men det är massor med saker jag har gjort bara för att tjäna pengar. Det är en annan värld. Det är verkligheten. Så då bedömer de mig att han kan inte göra film. För den filmen var så dålig. Det kan vara en pryo som är 19-20 år som jag hjälper fram. Och det ska vara klart på 14 dagar. Med mix och ljud alltihop. Ja, de stora bolagen har ju hundratals miljoner och labbera med alla de duktiga de kan köpa. Och håller på ett halvår, ett år och klipper en film. Det är klart det blir bättre. Och ni som är kritiker, tänk så här, Om ni får 500 miljoner att göra en film för. Eller ni gör en film med två tomma händer. Vilket är det svårast. Om jag kan göra en film med två tomma händer. Betala den helt själv. Och sluta alla de stora. Då är det något fel på det gamla systemet. Då är det jättefel. Och därför görs det de mängder med filmer som egentligen, man bryr sig inte. De är kulturlösa. Och de flesta som gör film vet inte vad kultur är. Och jag tänker inte berätta. Det är så att om man berättar vad kultur är då kan alla andra hoppa in och kritisera. Det bästa är att ingen jävlar vet vad kultur är. De kan inte skada det, kan inte förstöra det. De kan inte komma åt det och skälla pengarna i det. Så bra film måste innehålla kultur. Och kan man inte kultur som man inte ens diskutera det. Så alla kunskapslösa och kulturlösa människor som liksom vill ge råd och tips i film och kritiker... Ja, det bästa är att ni inte vet något om vad kultur är. Så jag hoppas att några regissörer får luft under vingarna och göra egen film. Idag är utrustning rätt billig. Det går att egen film. Och Det gäller att rensa bort allt det skiten som stör filmproduktionen. Man vill inte ha en bankproducent- eller en fackförening som säger att jag tycker vi ställer kameran här istället. så blir Det, enklare för oss allihop. det går inte att göra bra film då. Det är som att ha ett fotoslag. Vi ska vinna VM. Och Då tar vi ut folk som är politiska. Alla måste vara med i SSU. Han är inte så bra, om han har varit med i SSU. Och då kommer vi på jumboplats. Folk skrattar åt fotbollslaget, för det tar inte ut de bästa. Det tar ut de som är framhjälpta bara för att de har varit med i en politisk grupp. Det går inte att göra fotboll på det sättet. Fotboll ska landets alla ungdomar och de bästa spelar i vårt landslag. Då kan det bli ett fungerande lag. Men de politiskt utvalda, det är, det är korkat, alltså det går inte. Så är det med alla våra myndigheter, politiskt framhjälpta. De får lära sig på jobbet. Hur många kärnkraftverk finns det? Ingen aning. Jag är energiminister. Men så är det med alla det. De är politiskt tillsatta. Och domstolarna, politiskt tillsatta. I hela vårt land går ju till helvete. På grund av att vi inte har de bästa. När det gäller att sköta järnvägen till exempel så måste man ha de bästa. Man kan inte bara säga att han har varit utan jobb han är gammal politiker. Han sköter om hur järnvägen ska göras. Alltså. Han har varit med i partiet så länge. Så han måste få högavlönat jobb. Så var det med filminstitutet. Sanker kunde ingenting om film. Jörn Donner hade gjort lite film. Han kunde lite men han var jävligt okunnig. Han vågade aldrig diskutera med branschen. Så han vägrade diskutera med filmregissörerna. Och sen kom ju Almag dit för han inte göra. Och de skulle då bestämma vilka filmer som skulle göras. Alltså det... Hade de hamnat inom fotbollen och bestämma vilka kompisar de skulle in som back och målvakt och kompisar och kompisar som var utan jobb, då hade svensk fotboll varit jumboklass. Noll borta. Så ett land måste hålla ihop i den bemärkelsen att man har de bästa som gör alla de viktiga sakerna. Man kan inte bara gå på att han lär sig på jobbet. Landet håller på att gå åt helvete på grund av att man väljer vilka som ska få makten. Och det väljs uppifrån och ner, som är Putins Ryssland. De han gillar kan vara hur dåliga som helst. Men om Putin gillar dem och säger inte emot Putin, då väljer han dem han gillar. Det är inte de bästa i landet. Det måste få finnas folk med annorlunda åsikter. Det är det som är demokrati. Så det här året kommer bli spännande att se om nu alla dessa monopolbolag börjar betala för att få riktig film. Och kultur kommer ingen lära sig. Det roliga med kultur är att det finns egentligen inte böcker om det. Det är kunskap som går i arv. Det här var ett långt inlägg och därför kommer det bara finnas på Youtube. Så rekommendera gärna vänner och som om ni gillar det jag säger och tycker det är intressant så Dela det, för jag märker, vi märker att på Instagram Så när vi når en viss siffra så stannar det, det kommer inga mer och tittar. Och på Youtube har vi inga tittare alls. När Youtube var nytt, då hade jag en miljon tittare. Och plötsligt försvann alla. Då börjar man styra Youtube. De menar jag att så här åsikter jag har är negativa. Jag är ju emot monopol. Det får man inte vara då. Man, alltså, hela Youtube är ett jävla monopol. Så dela gärna med er. Och det som är kul att se om det finns intresse på att höra en sån som mig. Och jag är inte politiskt till höger eller vänster. Jag har en gammal eh, åsikt och det är att alla ska vara nöjda politiskt. Urgammal åsikt. Att verkligen lyssna på alla åsikter hur fel långt ut till höger eller vänster de än är. Lyssna på dem. Försök samla till mitten. Så dela gärna med er. Sprid det Var inte rädda.